Though active student participation work takes many different forms and varies depending on context, the stories of staff and students that we spoke to shared many similarities when it came to challenges and opportunities. En viktig sak att säga om de allra flesta formerna av aktiv studentmedverkan, det är att det är en gemensam process mellan lärare och studenter. Det handlar inte om att släppa iväg studenterna vind för våg, utan det handlar om att låta studenterna få ett ökat ansvar och framförallt ge dem till mycket utrymme för att de ska känna att de har det ansvaret också. Men det är också viktigt att man är där, att det är läraren som har ansvaret för att läraren det är läraren som gör bedömningen och det är läraren som också har den stora kunskapen om ämnesområdet. Så det är väldigt viktigt att det här sker i ett samtal, att man är där, att man stödjer studenterna och försöker ge dem lika goda förutsättningar att lyckas med det här ökade ansvaret också. For this collaboration to work well, Alexis mentions training, opportunities to discuss with other students, and support from staff as important ingredients to successful partnerships. Den enskilda viktigaste saken så är det väl att vi aktivt ska arbeta för att ge plats för så många studenter som möjligt, så många olika studenter som möjligt. Att vi ska medvetet bjuda in studenter att delta i hur utbildning utformas och ser ut. Att vi ska stödja studenter och lärare som vill engagera sig i den typen av samarbeten. Och att vi inte ska ta för givet att det alltid kommer från studenternas eget initiativ eller studenternas egna förväntningar på sig själva. Förstå att det är en process och det är någonting som vi behöver hjälpas åt till. Och någonting som vi behöver kanske kämpa för också. Så det är en långvarig process där processen är lika viktig som resultatet. Of course, we cannot say that working in this way is always easy. Finding the time, space, and resources can be challenging. Very often, finding space to do this in a safe, contained way and to be creative is really challenging. So timing and sustainability issues, the logistics of it. Staff are talking about it being re-energizing, it's transformatory, but it is time consuming and quite often, and again, colleagues in educational development roles will recognise this. You can work with colleagues who say, so if I put the time in here, where do I save the time somewhere else? And again, I think we need to be honest and upfront that it is time consuming and it isn't necessarily going to be that you win back that time somewhere else. But it is about an investment on a richer kind of conversation. That's what people are talking about. Some are concerned that the quality of education is at risk when students are playing a more active role. So how is quality ensured? Dels är det så, i alla fall i de studier och artiklar som jag har läst, där betonas det väldigt ofta att när lärare gav ett sådant uppdrag till studenter som till exempel skapa kursmaterial, då var resultatet oftast över förväntan. Jag tror för det första att det inte är meningen att studenterna ska ta över hela utbildningen och ersätta lärare. Jag tror snarare att det är att lärare och studenter kan komplettera varandra och kan ha olika roller, men som kan arbeta tillsammans för att skapa bättre kurser till exempel, eller en bättre utbildning som helhet.